till Markov. Han gör mål! Två mål i rad och därmed två måls ledning. Till Lidström. De vänder på spelet. Klar. Här kommer Thomas Holmström. Styrdes åt sidan av Budaj. Volski. Direkt skott. Till Hejdu. Direkt skott. Markov. Till Holmström. Är redo att släppa pucken. Och teckningen vins av Sakic. Här är Pavel Datsyuk. Skjuter pucken. Han gör mål. Mål igen. Den här matchen verkar ju vara avgjord här i början av tredje perioden. Teckningen vanns av Datsyuk. Omhändertagen av Hannan. Till Svatos. Han bryter till Hannan. Pucken tas in i anfallszonen. Detroit har den till Datsyuk. Till Zetterberg. Han tar sig in i anfallszonen. Drar till ordentligt. Det skottet täcker dem. Det är en mot en. Till Datsyuk. På direkt skott. Här är Juseki. Han för pucken in i mittzonen. Den tas om hand av Lebda. Skjuter. Det skottet täcker han precis framför mål. Hodler. Hejdå. Hittar den. Han tar med sig pucken in i mittzonen. Det är två mot en. Direkt skott. Åker upp över isen. Han gör mål. Stolpe in. Vann tekningen. Här är Jordan Leopold. Skjuter pucken. Han gör mål. Halvvägs in i den tredje perioden. Matchen är förstås över sedan länge. Till Chelios. Ett slag, skott. Här är Dallas Drake. Ta med pucken upp längs sargen. Han får en tryckare. Nummer 28. Skjuter snabbt, oannonserad, från vänster till Leopold. Nedtagen är Jordan Leopold. Snabb undanstyrning av Hasek. En räddning till. Pucken släpps snart. Och teckningen vins av Draper. Till Draper. Han tar sig in i anfallszon. Här kommer Chris Draper. Richardson. Det är två mot en. Två direkt skott. Cleary. Till Draper. Och det är skottet. Till Volski. Här kommer Hejdu. Till Maltby. Han tar ut pucken i mittzon. Han gör mål. Mitt i tredje perioden, rena utklassningen. Tekningen vanns av Datsyuk. Resolut tagen av Svatos. Till Brunet. Han får en tryckare. Pucken omhändertagen av Zetterberg. Han bryter! Här är Juseki. Slår den snabbt! Missade mål! Pucken plockades upp av Svatos. Avvaktande utvisning. Marko blir avblåst för Ruffy. Och teckningen vins av Cleary. In bakom mål till Drake. Tar in pucken i anfallszon. De gör sig redo för teckning.
Teckningen vanns av Draper. Skjuter från vänster. Han gör mål. Han är tvåmålsskytt ikväll. Till Nordström. Här kommer Chris Draper. Chelios. Till Smith. Det är två mot en. Till Svartor. Skjuter. Smith kastas över den lösa pucken. Colorado plockar åt sig den. Det är en mot en. Han tar sig in i anfallszonen. Marco har suttit av sin tid i utvisningsbåset. Laget är inte längre. Han gör mål. Nu är han tvåmålsskytt. Tekningen togs om hand av Arnason. Här kommer Tyler Arnason. Direkt skott. Han gör mål. Ett mål närmare, men det känns som om det där målet hade behövt komma tidigare. Till Hannan! Här kommer Tyler Arna. Han gör mål. Kanske i senaste laget. De är fortfarande två mål efter. Tekningen togs om hand av Datsu. Säkert till Svartos. Till Stastny. Till Brunet. Till Holmström. Här kommer Thomas Holmström. Norpad av Markov. Till Holmström. Härlig stötbrytning. Neddragen. Det är slut. Detroit har vunnit matchen. Slutresultat.